Flipflop. Jag kommer, Bing. Kajsa. Hej, Bing. Hejsan, Charlie. La, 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 la. Hej, Bing. Hej på dig, Pando. Åh, Sola. Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing. Gick det bra, eller? Ja, då. Det är ingen fara. Bing. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing vill säga bu idag. Näff, näff, näff. Näff, näff. Var ska du vara, lilla kossan? Flop. När kommer Kajsa och Charlie hit egentligen? De behöver vara här när som helst. Aha, där är de. Du, jag vill bua Kajsa och Charlie. Och överraska dem. Gör det du. Jag ska inte berätta vad du gömt dig. Är du beredd? Ja. Hej Flop. Hej San Kajsa. Hej på dig Charlie. Charlie sover middag så du får inte väcka honom. Flop, varför har Bing gömt sig bakom soffan? Bing, vad gör du där bakom? Bing! Hallå, jag visste att du var där. För jag såg dina öron sticka upp. Kom här Charlie. Jag ska bua dig igen. Okej, men om du verkligen vill bua mig igen måste du överraska mig. Okej. Bing, jag kan se det nu också. Oj. Jag ser fortfarande dina öron sticka upp. Öronen. Jag ser dig. Du kan inte bua mig om jag vet vad du gömmer dig. Bu! Bing, vill du att jag ska lära dig hur man gör ett riktigt stort bu? Oh, ja, snälla, lär mig! Om du vill göra ett stort bu får ingen se dig. Okej, jag är bra på att gömma mig. Men du, jag ser fortfarande öronen sticka upp. Oh. Så jag ser vad du gömmer dig. Kom hit! Oj! Det var bättre. Och så nästa grej. Om du vill göra ett stort bu måste du smyga och vara tyst. Så här. Pchow! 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 Och sen, om du är väldigt tyst, kan du säga bu? Så kom ihåg nu, inte synas, inte höras och sen bu! inte synas, inte synas, inte höras, inte bu! Är du med? Det är så man gör ett stort bu. Titta Bing, pusslet är klart. Jag gjorde färdigt det. Jag ska göra ett stort bu på Flop. Okej. Vi buar honom tillsammans. Bing. Kajsa. Var är ni? Jag undrar vart de tagit vägen. Vad kan de vara? Oj, vad rädd jag blev. Vi buar dig, Flop. Vi buar dig. Det var roligt när du bara... Det var jättebra bu. Till och med pusslet hoppade till. Ja, det var väldigt lika. En gång till, en gång till. Hörrni, kan någon av er se var den lilla kossan hamnade? Det låter som Charlie vaknar nu. Ett stort bu mot Charlie. Inte synas, inte höras, inte... Bing, vänta. Bu! Oj då. Fort. Charlie. Charlie, det var inte meningen att
få honom att gråta. Och så är jag, Charlie. Gråt inte. Den vill bara leka. Ja, vi lekte stort bu. Ja. Känns det bättre? Lilla gubbe. Förlåt, Charlie. Ja, så ja. Nu är det bra med Charlie igen. Titt. Hur känns det, Bing? Varför gillade inte Charlie mitt stora buflopp? Jag tror det kanske var lite för stort för Charlie. Och så sov han ju. Du är bara en liten bebis. Eller hur, Charlie? Men bebisar gillar ju bu. Det gör de. Men bebisar gillar mindre bu. Ja, mindre bu. Bu. Bebisbu. Bu. Han gillar det. Ja visst, det gör han. Charlie älskar bebisbu. Eller hur, Charlie? Bebisbu. Titu. Det var väl bra det, Bing. Bu! Jag och Kajsa lekte bu. Och Kajsa sa att ska man göra ett stort bu måste man gömma sig så här. Shh. Och bu! Och vi storbuade Flopp. Och han hoppade högt. Och Pussel hoppade också högt. Men sen gjorde jag stort bu på lilla Charlie. Och det gillade han inte. Bebisar gillar bara bebisbu. Särskilt om de inte ens har vaknat än. Bu! Det är någonting för Bing. Och bebisbu är någonting för Charlie. Kom nu, Flopp! Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing. Hejsan, Charlie. Hej, Bing. Hej på dig, Pando. Någon verkar ha bråttom. Yeah. Oj, Bing! Gick det bra, eller? Ja då. Det är ingen fara. Bing! Gossefilt. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing har haft mycket att göra idag. Kvack! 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 Kvack, kvack, kvack. Då så, Bing. Nu har du badat. Kvack. Pyjamasen är på. Kvack. Så vad ska vi göra nu? Filten! Filten? Är du säker? Jag trodde tandborstning kom efter pyjamas. Filten! Bara en liten kramflopp. Oh. Den är så mjuk. Ja. Och den luktar jättegott. Ja, visst, jag älskar filten. Den är så gosig. Du får pröva nu. Ja, den är gosig. Gosig. Badet klart. Japp. Pyjamasen på. Japp. Filten är med. Japp. Känns allting bra och gosigt? Japp. Och nu då? Skuttesvårs. Skuttesvårs? Japp. Skutte måste också göra sig klar för att sova. Jaså. Och titta, han har en gosefilt han med. Precis. Hans mantel är hans gosefilt. Vad gosig. Varsågod, Skutte. Nu får du krama din gosefilt. Har inte du och Skutte glömt en sak? Oj, tänderna. Jag har inte borstat tänderna. Tror du att du och Skutte kan svorsa till badrummet och borsta tänderna tillsammans? Ja visst. Skutte. Bing. Ja, vadå? Här får. Så där ja. Skutte svors. Svors.
får sitta här, Skutten. Är du klar? Stopp, stopp! Jag kan själv. Inte för mycket, det räcker med en klick. Spotta. Följ. Ding! Ja, det gjorde du bra, Bing. Och nu är det Skuttes tur. Okej. Ding! Bravo, Skutte. Rena och fina. Japp. Då så. Bad. Ja. Pyjamas. Ja. Filtmantel på. Ja. Skutte svorsad och klar. Ja. Tänderna borstade. Ja. Och nu då? Nu måste jag kissa. Okej. Är du färdig? Ja. Åh, flop. Vad är det? Filten blev alldeles våt. Ja, den är alldeles våt. Gör en torr, flop. Det går tyvärr inte. Filten har varit i toaletten, så nu är den smutsig. Jag måste ha filten när jag lägger mig. Jag vet det. Men filten måste in i tvättmaskinen nu. Nej. Jag tvättar filten medan du sover. Imorgon kommer den att vara ren och torr igen. Men jag behöver filten. Och jag ska ju lägga mig. Jag måste ha den att krama. Jag vet. Något att krama i sängen. Men kanske Skutte kan dela med sig av sin filt. Den är för liten. Ja, den är liten. Men hur känns den? Den är mjuk. Och hur luktar den? Den luktar jättegott. Är den gosig? Den är inte lika bra som min filt. Men den är gosig. Tillräckligt gosig för läggdags? Ja. Men bara den här kvällen. För jag kan väl ha min filt imorgon? Absolut. Men då så. Bad? Ja. Pyjamas? Ja. Skutte svorsad och klar? Ja. Tänderna borstade? Ja. Filten klar? Ja. Är det något mer? Saga! Okej. Precis runt hörnet bor en vän till dig. Nu ska Skutte gå och lägga sig. Den här sagan handlar om Skutte. Ja, just det. Den handlar om Skutte och dig. Och filten. Precis. Hej! Flopp gjorde en mantel till mig av filten så att jag kunde göra svårs med Skutte. Men sen blev filten alldeles våt i toaletten. Och där är det blä och smutsigt. Så Flopp fick lägga filten i tvättmaskinen. Och jag blev ledsen. Men Skutte lät mig gosa med hans mantel. När jag inte kan krama din gosefilt. Är det bra att hitta något annat man kan krama i sängen? Filten. Det är någonting för Bing. Den är så gosig. Kom nu, Flopp! Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing. Hejsan, Charlie. La, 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 la. Hej, Bing. Hej på dig, Pando. Hallå, Bing. Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing. Gick det bra, eller? Ja då. Det är ingen fara. Bing. Plaskdammen. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Sola och Bing ska till plaskdammen idag. Sola! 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 Det är jag! Nej, men hejsan. Du verkar ha bråttom. Ja, precis.
Vi ska gå till plaskdammen. Kom ut, Sola. Hallå. Här. Hej, Bing. Jag har fått en ny boll och jag ska leka med den i vattnet och göra plask. Jag har cyklop. Oj. Ja, det har du min son. Hur är det med dig då? Vad har du med dig? Det är vår matsäck. Åh, får jag titta? Ja, visst. Mums, juice, vindruvor och smörgåsar. Och morotspinnar och havrekakor. Jag har gjort några goda morotsbullar till er utflykt till plaskdammen. Oj, tack snälla Amma. Morotsbullar. Åh, de får ligga i kärran. Nam, nam, nam. Tack för det, Amma. Varsågod, Flopp. Nu går vi! Ja, nu går vi! App, app, app! Vänta ett tag! Det är alltid många barn vid den här plaskdammen. Så vet ni vad, Busfrön? Var noga med att ni ser Flopp. Och att han ser er. Ja, mamma! Kom nu! Vänta ett tag! Inget spring i vattnet, okej? Okej! Kom, nu går vi! Vi springer! Vänta ett tag! Men Amma... Det viktigaste av allt... Ni får inte kissa i vattnet. Jag skulle aldrig kissa i vattnet. Och jag ska inte. Hej då! Hej då, Amma! Hej då, Amma! Kom nu! Skynda dig nu, Bing! Jag älskar plaskdammen och när vi kommer dit ska jag plaska med min nya boll i vattnet. Och jag ska ta på mig mitt cyklop. Du, jag ska ta på mig mitt cyklop redan nu. Du ser rolig ut. Cyklopöga. Du är alldeles blå, Sola. Nej, det är jag inte. Och träden och gräset och till och med du, Flopp. Kom igen! Vi är snart framme! Skynda dig, Flopp! Skynda er! Titta! Vad står det på skylten? Ah, det står att man inte får plaska med sin boll i dammen, Sola. Men jag ville plaska med min boll. Plask, plask, plask. Okej. Flopp, vad betyder det där? Jo... Det vet jag. Man får inte springa. Det sa ju Amma till oss. Precis. Och titta på den. Nam. Nam. Den betyder att man inte får äta i dammen. Men hur gör vi med matsäcken då? Äsch, man äter inte matsäck i vattnet. Man äter den vid sidan om. Ja. Du vill väl inte att morotsbullarna ska bli alldeles geggiga i vattnet? Och förresten, har man mat i dammen blir vattnet blä. Blä. Okej, alltså... Inget plaskande, inget springande och inget blä. Var det så? Och man får inte kissa i vattnet. Då så. Full fart. Oj, var är alla andra? Titta! Kära någon. Åh nej. Var är vattnet? De har visst inte fyllt på dammen idag. Nu kan vi inte leka i vattnet. Vi kan inte göra någonting. Jag skulle ha på mig mitt cyklop i vattnet. Det är inget kul nu. Oj! Är du säker på det? Vattnet är inte här idag. Höpp. Men dammen är här. Bing, man får inte leka med bollen i plaskdammen. Då plaskar det. Men det är inget vatten i. Precis. Man kan inte plaska om det inte finns något vatten. Du har rätt. Men får man springa då? Ja visst. Man kan inte halka om det inte finns något vatten. Bing, ta den. Ta den. Jag tog den.
Är det dags för matsäck? Yep. Kan vi äta matsäcken i dammen? För det är inget vatten i och då blir det inte blä. Bra idé, Sola. Det är toppen med en plastdamm utan vatten. Det är nästan roligare. Ja, vilken tur att det inte fanns vatten idag. Då så, någon som vill ha en smörgås? Ja, jag vill ha smörgås! Matsäck! Mums, mums! Morsbullar. Hej! Jag och Sola gick till plaskdammen. Och det skulle bli jättekul. Och jag hade ett nytt cyklop. Men när vi kom dit så var allt vatten borta. Och vi blev ledsna. Men Flopp sa att vi kunde leka i dammen ändå. Och vi åt till och med vår matsäck inne i dammen. Om du inte kan göra det du vill göra, kan du göra någonting annat. Och ibland blir det bättre. Att leka i en tom plaskdamm, det är någonting för Bing. Man får fortfarande inte kissa. Kom nu, Flopp! Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing! Hejsan, Charlie! La, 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 la. Hej, Bing! Hej på dig, Pando! Hallå, Sola! Någon verkar ha bråttom. Yeah. Oj, Bing! Gick det bra, eller? Ja då. Det är ingen fara. Bing. Bubblor. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing leker med Pando idag. Ja! Titta! Oj, en bubbla! Smäll den! Blopp! Oj, en bubbla till! Smäll den! Plopp! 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 De är borta! Bubblor! Plopp! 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 Men de är borta igen! Få se. Bara en gnutta till av det här. Flopp! Vi hittade bubblor! Såg du dem? Ja, jag såg dem. Vad är det för någonting? Jag gör lite bubbelsåpa. Oj, bubbelsåpa! Bubblor! Var är det där jag? Blopp, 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 blopp. Kan jag också få blåsa? Ja visst. Här, du behöver en bubbelblåsare. Kan jag få en orange, snälla? Varsågod. Tack, tack. Kan jag få den blåa? Ja, här. Tack, Flopp. Då så. För att bli en bubbelmästare behöver man bubbelblåsa och sen blåser man precis lagom mycket. Nu ska jag blåsa en. Jag också. Flopp, det funkar inte. Nej, inte min heller. Om vi blåser ännu mer försiktigt. Bara ett litet puff. Så här. Doppa. Droppa. Och sen försiktigt. Wow. Min tur. Min också. Doppa. Doppa. Droppa. Droppa. Och nu försiktigt. Bubbla. Så där, Pando. Nu kan du det. Plopp. Du kan väl försöka igen. Okej. Doppa. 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 Droppa. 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 Och försiktigt. Bubbla. Blopp.
Min bubbelblåsare blåser ju inte några bubblor. Jaså. Får jag låna din? Oj, okej. Vi byter. Okej. Nu ska jag blåsa en jättestor bubblaflopp. Okej. Doppa. Doppa. Droppa. Droppa. Och försiktigt. Ja, det fungerar fortfarande inte. Vi fortsätter att försöka. Här finns massor av bubblor som väntar på att bli gjorda. Okej. Doppa. Droppa. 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 Ja. Precis så. Och försiktigt, blås all din luft in i bubblan. Lugnt och försiktigt, Bing. Ta inte i för mycket. Oh. Oh. Titta! Jag klarar det! Det var väl bra det, Bing. Plopp. Pando! Ja, oh, Pando. Vad är det? Det var ju min bubbla. Jag ville smälla den själv. Mm. Jaha. Ja, att smälla bubblorna är ju en del av nöjet. Oh. Använd din luft för att blåsa fler bubblor, Bing. Okej. Okay. Och den här gången får du inte smälla den, Pando. Okej. Okay. Doppa. Jag kan visa dig. Nej, jag kan själv. Oh. Titta! Jag gjorde massor av bubblor. Ja. Hur gjorde du det där? Jag vet inte riktigt. Jag bara viftade och då kom de ut. Du har kommit på ett eget bingsätt att göra bubblor. Bingbubblor. Bingbubblor, visa mig, visa mig. Okej, okay. Så här. Först får man doppa. Mm. Sen droppa och sen swoosh! Du är en bubbelmästare! Oh, jag är en bubbelmästare! Jag också! Båda är bubbelmästare! Titta vad fint! Plopp, plopp! Plopp, plopp! Plopp! Plopp, plopp! Hej! Flopp visade oss hur man gör bubblor. Och jag kunde inte göra en. Men Flopp sa till mig att... väldigt försiktigt. Så då gjorde jag en bubbla. Men sen tog Pando och... Flopp! Fast det var inte elakt. Att smälla bubblor är precis lika kul. Sen kom jag på ett nytt sätt att göra bubblor. Och det gjorde vi massor! Att blåsa bubblor, det är någonting för Bing. Och nu är jag bubbelmästare! Kom nu, Flopp! Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing! Hejsan, Charlie! La, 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 la. Hej, Bing! Hej på dig, Pando! Hallå, Bing! Någon verkar ha bråttom. Bing. Gick det bra, eller? Ja då. Det är ingen fara. Bing. Stora stövlar. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Sola och Bing leker jättar idag. Glamp, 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 glamp. Jag är en jätte! Och nu ska jag välta alla husen! Klamp, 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 klamp. Jag är också en jätte! Vet ni vad, jättar? Det har slutat regna, så det är dags att följa Sola hem. Nej! Vi blir blöta om fötterna om vi går ut nu. Åh, jaha. Ja, men då är det ju tur att du hade med dig stövlar. Ja. Jag är klar! Jag har redan stövlarna på mig! Klamp, klamp! Jag är en jätte! Klamp, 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 klamp! Jag är en jätte! Okej, okay, då går vi! Kom, Sola! Ja! Klamp, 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 klamp
Klam, klam. Klam, klam. Klam, klam. Då så, era små jättar. Kom nu, den här vägen. Nej, jag är inte liten. Jag är en stor, stor jätte med stora, stora stövlar. Det är jag med. Jag ska klampa på det lilla, lilla trädet. Se upp trädet. Jätten kommer. Klam. Jag ska klampa på den här pyttelilla skogen. Se upp skogen. Klam, klam, den andra jätten klam, är ute klam, efter dig. Klam, klam, klam. Klam, klam, klam. Klam, klam, klam. Klam, klam, klam. Klam, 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 klam. Vänta lite, hörni. Röd kanin betyder... Stopp! Precis. Vi får vänta på grön kanin. Akta! Vi höll på att bli genomblöta. Vi jätter oss stora stövlar på oss. Vi kommer inte bli genomblöta. Mm. Klamp, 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 klamp. Grön kanin betyder... Nu får vi gå! Kom nu, jättar. Försök att inte mosa några bilar. Oj, titta på pölarna, Bing! Åh, massor av pölar! Plask! Jag är en jätte! Sola, titta på den där! Plisk, plask. Akta nu! Även jättar kan ju bli blöta. Mm. Titta, Bing. Jag kan se mig själv i pölen. Ser du? Ja, jag ser dig! Och nu ska jag plaska i dig! Plask! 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 Oj, en liten båt! Nu ska jag hoppa på den! Se upp, lilla båt! Jätten kommer! Plask! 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 Bing! Jag hittade en jättestor pöl! Kom! Men du, den där är ju ännu större! Blast! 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 Hallå, titta! Den här är faktiskt ännu större! Plisk, plast, plisk, plast! Ja! Oj, det här är den allra, allra, allra största! Bing! Yeho! Akta dig! Bing! Usch! Det är kallt! Hur gick det, din stackare? Jag tycker inte om att bli blöt. Det är ju så att även jättar kan blöta ner sig. Du är alldeles kladdig. Dina stövlar är kladdiga. Och dina sparkbyxor är kladdiga. Till och med dina öron är kladdiga. Vi går och letar upp Amma. Ja. Hon kan det här med kladdiga jättar. Okej. Jag fryser. Titta, Amma. Oj, vad är det som hänt här? Jag är genomblöt. Jag gillar inte det här, Amma. Vi lekte liksom jättar. Och Bing gjorde ett jättestort jätteplask. Och vattnet stänkte ända hit upp. Kör, han blev kladdig på en stövlar. Och på en sparkbyxor. Och hans öron. Och överallt. Verkar som den här lilla jätten blev för stor för sina stövlar. Och vi fick en genomblöt kanin. Men du skulle nog gilla ett varmt bad nu, va? Och en stor gosig handduk. Och... en stor mumsig morotsbulle. Ja, tack! Nej. Inga jättestövlar i mitt hus. Kladdiga luktade stövlar lämnar vi utanför. Dina kladdiga stövlar, Bi. Ja! Hej. Jag och Sola lekte jättar. Och jättar låter... klamp, klamp, klamp. Och vi plaskade i alla pölarna. Men sen hoppade jag i en stor pöl. Plask! Och jag ramlade och blev blöt precis överallt. Och det var kallt och ruggigt, så det gillade jag inte.
Även när du tycker att du är en jätte med stora stövlar kan du faktiskt bli våt. Om det är en väldigt stor pöl. Stora stövlar? Det är någonting för Bing. Sen fick jag en jättestor morotsbulle. Kom nu, Flopp! Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing! Hejsan, Charlie! La, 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 la. Hej, Bing! Hej på dig, Pando! Hallå, Bing! Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing! Gick det bra, eller? Ja då. Det är ingen fara. Bing. Rockring. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing lär sig någonting nytt idag. Tutut! Oj! Hej, Bing! Titta vad jag har! Hej, Kajsa! Hej på dig, Charlie! Varsågod, Charlie! Vad är det där? Det är min rockring. Jag kan dansa rockdans med den. Titta här! Rocka, rocka, rocka. Ja, det blev 3 rockningar. Det är bra. Men jag klarar 7 hemma. Får jag prova? Ja, jag ska visa dig. Först står man så här. Japp. Japp. Sen snurrar man på ringen och gör så här. Rocka, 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 rocka. Min tur. Rocka. Alltså, det är framåt, bakåt. Bing, man dansar rockdans med den, inte sån där dans. Titta, det är en skuttring också. Skutta, skutta, skutta. Att rocka är svårt. Titta igen. Rocka, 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 rocka. 6, 7, 8. Vad vill jag ha den? Det är mitt nya rekord. Får jag göra nu? Här har du. Nu ska jag också göra 8 rockningar. Oj. Vänta, jag kan det snart. Jag lovar. Bra, ge inte upp. Här, gör ett nytt försök. Oj, det är svårt. Det var svårt i början för mig med. Jag var tvungen att öva, öva. Och sen... till slut. Sen kunde jag rocka, rocka, rocka. Åh, Kajsa har rätt, Bing. Har du lust att försöka igen? Mm. Inte tugga, inte tugga, Charlie. Charlie vill också dansa rocka. Tyvärr, Charlie. Man måste kunna stå upp för att leka med min rockring. Han kan krypa till den. Du kan krypa genom tunneln, Charlie. Det är ett Charlie-tåg. Tuff, tuff. Åh, det där tyckte han var kul. Han tror det är en tunnel. Precis, en tunnelring. Jag vet, Kajsa. Vi kan rocka tillsammans. Ja, och jag kan lära dig hur man gör. Rocka, du gör ju åt fel håll. Rocka, rocka, gör som jag. Rocka, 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 rocka. Vill du försöka en gång till? Ja, nu vet jag verkligen hur man gör, Flopp. Rocka, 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 rocka. Upp, åt igen. Rocka, rocka. Nu kan jag det snart. Rocka, rocka. Nu kan jag det. Så att jag klarar det. Ja, det var väl roligt. 1, 2. 2 rockningar. Jag lärde rocka med ringebing. Kolla nu då. Rocka, rocka. Ja! Oj, oj, oj. Hur gick det, Bing? Och Bing. Oj då. Titta vad du gjorde med rockringen. Mm. Det var inte bra. Nej. Kära någon. Jag älskade min rockring. Förlåt, snälla Kajsa. Jag gjorde det inte med flit. Jag vet att det inte var med flit. Men hon är ändå sönder. Flopp kan laga den. Ja. Kan du laga den, Flopp?
Ja, vi får se. Upp. Ja, jag tror inte jag kan laga den mer än så här. Nu kan jag inte rocka med min ring. Åh, det var ju tråkigt, Kajsa. Åh! Charlie kan visst fortfarande leka tunnelring. Ska jag kolla om vi fortfarande kan skutta i den? Oj, det gick! Den går att skutta i fortfarande. Det har du rätt i. Skutta, skutta. Det får du prova. Okej. Skutta, skutta, skutta. Hälsa, jag kan göra det jättesnabbt. Suveränt skuttat, Kajsa. Och titta här. Så kan man också göra. Vad bra det är på hoppa. Vi kan väl prova allihop? Du kan få prova först, Kajsa. Tack, tack. Det var väl bra det, Bing? Hoppa. Hoppa, hoppa, hoppa. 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 Jag var också bra på det här. Jag tyckte om att rocka med ringen. Men jag älskar hoppringen. Och skuttringen. Ja, Charlie. Tunnelringen också. Hej, Charlie. Hej. Kajsa hade med sig sin rockring. Och då gör man så här. Rocka, rocka. Och det är svårt. Jag och Charlie kom på många andra lekar med den. Det blev skuttring. Och tunnelring. Sen lät ringen knak. Och inte ens Kajsa kunde dansa och rocka längre. Och jag sa förlåt. Så, vi lekte våra andra lekar istället. Det finns många sätt att leka. Och leka, och leka! En rockring, det är någonting för Bing. Hula, rocka. Kom nu, Flopp! Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing! Hejsan, Charlie! La, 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 la. Hej, Bing! Hej på dig, Pando! Hallå, Bing! Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing! Gick det bra, eller? Ja, då. Det är ingen fara. Bing! Present! Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing ska välja en present idag. Hej på dig, Bing. Hej, Flopp. Hej, Sanella. Jag ska köpa en present till Sola. Hon fyller år idag. Oh. Som du förstår har vi ett viktigt ärende. Mm, det är ett viktigt ärende. Vad ska hon få av dig, Bing? Nej. Oj! Sola ska få den här av mig. Mm. Jasså. Vilken jättefin bil. Tror du Sola skulle gilla den? Ja, titta, Flopp. Den har en VIP-grej och stora hjul. Och den låter... Vad för slags saker tycker Sola om, Bing? Hon gillar att klä ut sig till allt möjligt. Hon gillar att dansa. Hon har ett trollspö. Vi kanske kan trolla för henne? Nej. Vill du titta vidare lite innan du bestämmer dig? Ja, kanske något som glittrar. Oj, den där glittrar. Jo visst, den glittrar lite. Men är det en solasak? Nej, det är inte en solasak. Vad tror du om den här då? Vad fånig du är. Det är inte baddag. Det är födelsedag. Jaha. Sola gillar saker som blänker och saker som glittrar. Som glittrar. I så fall vet jag precis. Vad sägs om det här fina snurrande trollspöet? Oj, vad det glittrar! Det är toppen! Ett snurrande trollspö. Det är verkligen en solasak. Ska vi köpa den till henne, tycker du? Ja! Och här ska ni få en presentpåse också. Det snurrar så fint. Tack så mycket.
Det här blir bra. Sola kommer att älska det där. Får jag bära det, snälla? Ja visst. Tack då, Ella. Hej så länge. Hej då, Flopp. Hej då, Bing. Hoppas Sola tycker om sin present. Hej då. Tack, tack. Jag tycker vi lägger ner trollspöet i påsen igen. Och går och ger presenten till Sola nu. Okej. Titta, det är en grön kanin nu. Då går vi över. Får jag titta efter om allt är bra med trollspöet? Inte här mitt i gatan. Vi kan titta när vi kommer till parken. Okej. Jag älskar det här snurrande trollspöet. Ja, det är verkligen en bra present till Sola, Bing. Och hon kommer att gilla den. Är du klar? Vi kanske kan ge Sola presenten imorgon. Ja, det skulle vi ju kunna. Men det är ju idag hon fyller år. Och hon ser fram emot att få träffa dig. Ja. Ska du ringa på ringklockan? Ja, okej. Hej, Bing! Jag fyller år idag. Och ni är de första som kommer. Och kolla vad jag får. Och jag har en orange här till dig. Här. Hej, Bing! Hej, Flo! Hej, Sanama! Stick på bara! Vi har morotsbullar och födelsedagstårta och massor av roliga lekar! Jaha! Och Flopp, här är en till dig också. Åh, oh, tackar! Ha det nära, Ann Sola! Åh! Oh, se något till födelsedagsbarnet! Åh, oh, det är till mig! Åh, en present. Bing valde något speciellt till dig, Sola. Grattis på födelsedagen. En trollspö! Tack snälla, Bing. Vad fint du snurrar! Åh, Sola! Oh. Det där var väl en jättefin present. Åh, jag älskar det. Jag älskar också det där trollspöet. Jag vill ha det. Ja, jag förstod det. Men Bing, titta nu när jag titta trollar på Sola. Hon blir verkligen glad över din present. Eller hur? Ja. Det här är min bästa present. Tack, Bing. Det var väl bra det, Bing. Det här var en superpresent. Oj, spottiga musik! Flopp, jag visste inte att du gjorde musik! Jag älskar det här! Nu får du prova! Ja! Jag älskar mitt snurrande trollspö! Jag valde det speciellt till dig! Tack så mycket! Hej, Sola fyller år idag. Så jag valde en jättebra födelsedagspresent till henne. Det var ett glittrande, snurrande trollspö. Och jag ville behålla det. Men jag fick ju ge det till Sola. Och hon älskade det. Hon hittade en musikknapp som gjorde det ännu bättre. Det är svårt att ge bort en present när man vill behålla den. Men när du ger den till en vän, så kan du ju få leka med den ibland. Att ge bort en present, det är någonting för Bing. Ha det nära, Sola! Kom nu, Flopp! Jag kommer, Bing! Kajsa! Hej, Bing! Hejsan, Charlie! La, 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 la. Hej, Bing! Hej på dig, Pando! Hallå, Sola! Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing! Gick det bra, eller? Ja då. Det är ingen fara. Bing.
sagostund. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing vill höra en saga idag. Plopp, kan jag få min skuttesvarsbok? Snälla? Jag tror att ett bad är för blött för böcker. Till och med en skuttesvarsbok. Jo, snälla Plopp, jag vill så gärna höra sagan. Okej. Böcker tycker inte om bad. Så jag håller den åt dig här borta. Skuttesvars och månskötaren. Ja! Skutte... Skuttesvars slumrade i sin hängmatta när han hörde... Någon som grät! Det var någon som grät! Skutte gäspade. Skutte gillar att sova. Vem är det som gråter? Tänkte Skuttesvars. Vem behöver min hjälp? Han tror att det är stjärnan som gråter. Han måste flyga till stjärnan. Ja, just det. Upp. Upp. Det där träffade nästan Skutte. Så, Skutte klättrade upp i sin hängmatta. Han sträckte på sig och ropade Skutte. Det börjar bli rätt plaskigt här inne. Och böcker tycker inte om Barbie. Bäst hoppar ur innan Skutte svorsar mot stjärnan. Oj, det är den bästa biten. Han kommer att svorsa. Han flyger. Hopp, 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 hopp. Skutte ska väl ha sin mantel när han svorsar. Skutte svors. Då så. Nu torkar vi dig. Tjuka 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 tjuka. Tjuka, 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 tjuka. Sådär, ja. Nu är Skutte klar att svorsa till stjärnan. Och vad händer sen? Får jag hålla i boken? Snälla, jag är inte blöd. Visst. Skutte svorsade till stjärnan, men stjärnan är glad och nöjd. Ah, det var inte stjärnan som grät alltså. Vi ser efter vem som grät. Ska vi se vad som händer sen? Skutte kunde fortfarande höra ett... Bu, bu. Och så förstod han att det var månen som grät. Nu måste han svorsa till månen. Borde inte Skutte ta på sig något först? Jo, han behöver sin rymddräkt så han kan svorsa till månen. Öron. Och vad händer sen? Skutte kommer inte till månen, för han fastnar i ett moln med åska. Stackars Skutte. Armar. Men han klarar det. Han svorsar ut. Så här. Svors. Åskmolnet gjorde Skuttes mantel så våt att han inte kunde svorsa till molnet. Titta här. Det droppar om honom. Men just när Skutte började falla ner genom luften kom en varm vind och blåste honom torr igen. Ja, vinden lät. Och vad hände sen? Va? Var tog min bok vägen? Oj då. Där är min bok. Oj, kära nån. Boken är genomblöt. Vattnet kom in i min bok. Böcker gillar verkligen inte bad. Kan vi läsa den ändå? Inte ikväll, Bing. Varför då? Därför att den är väldigt blöt. Sidorna sitter ihop med varandra. Boken behöver tid för att torka. Men hur blir det med min skuttesaga då? Ja, sagor kan vi ju alltid berätta. Det behövs inga böcker till. Kom nu, ska vi ta och svorsa till ditt rum och berätta vår egen skuttesaga där. Okej. Så, då går vi. Svors! Kommer du ihåg vad Skutte gjorde i sagan, Bing? Skutte svorsar till månen. Precis. Och sen? Han hittar månskötaren. Och månskötaren är ledsen.
Och varför är månskötaren ledsen? Därför att han inte kan sova. Precis. Och Skutte sjunger en fin vaggvisa för honom. Dam, dam. Månskötaren, han somnade så sött. Flopp! Problemet löst, sa Skutte Svors. Och så svorsade han hela vägen hem. Svors! Och så kröp han ner i sin sköna hängmatta och sa... Godnatt! Det är en väldigt fin saga. Natti natti bing. Jag ville läsa min bok om Skutte Svors och månskötaren. Jag tog på mig min rymddräkt så att jag kunde svorsa som Skutte. Men sen ramlade min bok i badkaret. Och Becky tycker inte om bad. Men det gör inget. För att om du kan sagan här inne i huvudet kan du ändå berätta den, även om boken är alldeles blöt. Att berätta godnattsagor. Det är någonting för Bing. Godnatt, Flopp. Kom nu, Flopp! Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing. Hejsan, Charlie. La, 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 la. Hej, Bing. Hej på dig, Pando. Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing! Gick det bra, eller? Ja då. Det är ingen fara. Bing. Hjärtan. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing väntar på Sola idag. På Skutte. Nu är Sola här. Och hon har någonting med sig till dig. Oj, till mig. Sola. Oj. Vänta här, Skutte. Bom. Hej på dig, Sola. Kom hit, Bing. Jag tog med de här. Oj, vad är det för något? Det är en bunt häftigt hjärta. Oj. Och det är din favoritfärg. Tack! Jag fick orange häftisar! Det var snällt av dig, Sola. Och mina är en annan fin färg. Titta, rosa! Oh. Tack så jättemycket! Man märker sina favoritsaker med dem. Oj, då ska jag märka Skutte! Han är min favoritsak! Jag ska sätta en på... här! Nej, vänta. Här. För det här är mitt favoritställe att titta på. Min favoritbok! Och mitt favoritställe att sitta på. Min favoritmatta. Min favoritvägg. Min favoritgardin. Min favorithylla. Och min andra favoritvägg. Min favoritsaga. Min favoritlampa. Kom, Bing, nu tar vi köket. Åh, jag vill sätta den på Mimmi. Mimmi är min favoritmixer. Ja, hon är min favoritmixer också. Men jag har redan märkt henne. Mimmi är bådas favorit. Visst är hon det, Flopp? Jag tror Mimmi är en favorit ni kan dela. Vi har samma favorit, Mimmi Sola. Oj, min favoritmagnet. Oj, min favoritplats att sitta på i köket. Åh, pingvinkoppen är min favorit. Min favoritmat. Jo, tomater. Nej, du kan väl inte gilla tomater. Tomater är ju mosiga och mjuka. Mums, mums. Tomater är min favoritmat. De är saftiga och goda. Sola gillar tomater. Ja, Sola tycker om tomater. Det är hennes favoritmat. Ni behöver inte gilla samma saker. Vilken är din favoritmat, Bing? Åh, gladdig ost. Nej, vänta, äpplen.
Där har vi en, två... Bananer! En, fyra, fem, sex, sju... Åh, morötter! Det är min favoritmat! Det var väl bra det, Bing. Och nu då? Skuttesvårs! Mina bästa favoritsaker är ju på mitt rum. Kom, Sola! Men var är hon? Titta! Hon gick tydligen upp för trappan. Sola! Jag är här inne. Kom, Flopp! Okej. Mina stövlar! Jag märkte inte mina gula favoritstövlar. Bump! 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 Bump. Bing! Jag kommer! Jag har märkt mina gula stövlar! Sola! Sola! Jag är här inne! Flopp, nu märker hon inne i mitt rum. Utan mig! Min favoritsäng. Min favoritkudde. Mina favoritmaskeradkläder. Hej Bing, titta! Det här är mina favoritgardiner. Men det är ju mitt rum. Oh. Då har jag märkt precis allting här inne. Jag vet. Det är ju ingenting kvar till mig. Det är det ju visst. Vi kan märka våra favoritkanin. Skutte Svars. Nej! Oh. Skutte är min! Va? Du får inte märka Skutte. Men dela med sig fint. Mm. Det är fint att dela med sig. Men med Skutte är det kanske lite annorlunda. Ja, han är min favorit. Har du någon favorit, Sola? Nej. Jo, min flodhäst Flory. Just det. Och delar du Flory med andra? Nej. Hon är min favorit. Du är min favorit, Skutte. Och förresten är inte Skutte min favoritkanin. För det är du, Bing. Åh! Nej, det kittlar. Det där kittlas. Det slutade kittlas. Du har ett hjärta på din svans. Oj. Det kittlar. Hej, Sola gav mig en bunt häftishjärtan. Och vi märkte alla våra favoritsaker. Och några var ju samma. Några var olika. Jag ville märka Skutte. Men Sola märkte honom först. Och det gillade jag inte. Men Flopp sa att Skutte var annorlunda. Så Sola tog bort sitt hjärta. Och märkte mig istället. Det är svårt att dela sina favoritsaker. Men det är jättesvårt att dela sina favoriter. Favoritsaker? Det är någonting för Bing. Och särskilt Skutte. Kom nu, Flopp! Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing! Hejsan, Charlie! La, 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 la. Hej, Bing! Hej på dig, Pando! Hallå, Sola! Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing! Gick det bra, eller? Ja, då. Det är ingen fara. Bing! Talang! Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing leker med sina vänner idag. Ah, jag har druckit upp min juice. Jag med. Jag också. Ni tre gör intressanta visslande ljud med era juicepaket. Ella kan vissla utan juicepaket. Hur gör du det där egentligen? Oh, först så trutar man med läpparna så här. Sen drar man djupt efter andan. Och sen blåser man ut försiktigt. Försök igen. Truta med munnen. Andas in.
och blås. Oj, det är svårt. Det är svårt. Vissling kräver en massa träning. Du kan ju vissla, Flo. Ja, det kan jag. Men inte så bra som Ella. Hon har en väldigt talang för det. Vad är talang? En talang är något speciellt du kan göra. Ella har talang för att vissla. Och Flopp har talang för att spela kalimba. Har jag någon talang då? Ja då. Alla har en viss talang. Man får bara hitta den. Jag har en. Jag har talang för trumpetblåsning. Kolla! Oj! Det måste jag prova. Jag med! Fan, jag tror inte vi har en snabel talang överhuvudtaget. Det är svårt om man inte har en snabel. Jag har en talang också. Jag kan göra så här. Kolla! Jag måste pröva. Jag också. Rör mer på benen. Försök komma runt. Fortare. Det måste vara snurrigt. Hur blev du så duktig på att ligga och springsnurra sådär? Jag har väl bara talang. Jag vill också ha en talang. Du har någon talang, Bing. Vadå? Hur ska jag kunna veta vad min talang är? Försök göra nya saker så hittar du den. Jag vet. Titta på det här. Du har talang för att stå på ett ben. Kolla på min talang. Den talangen har jag också. Jag med. Okej, kolla. Jag har den här talangen också. Ja, jättebra. Okej. Du har talang för bentrumning. Den där kan jag med. Kolla. Jag också. Vi har talang för bentrumning alla tre. Jag vill ha en alldeles egen talang. Jag vet, det här kanske. Du verkar ha talang för läppbubbling. Hej. Alla verkar ha talang för läppbubbling. Ja. Men vad är min talang då? Ja, du hittar den. Gör ett nytt försök bara. Jag kan göra så här. Okej. Nu har du talang för hullerkullerbyttning. Hullerkullerbyttning. Kolla på mig. Den talangen har jag med. Jag också. Okej. Jag kan dubbelhullerkullerbytta. Kolla. Akta dig, Bing. Nej, men Pando. Hur gick det? Bing! Förlåt, Bing. Jag kullerbyttade på ditt öra. Stackars dig. Kära någon. Det måste ha gjort ont, Bing. Pando stampade på mig. Nej, men det var inte med vilje. Jag visste inte att dina öron var där. Ingen fara, Pando. Du gjorde det inte med flit. Känns det bättre nu, Bing? Får jag se? Vad var det där för ljud? Vadå för ljud? Det ploppande ljudet. Vadå? Det här? Det där, ja! Plopp, plopp! Jag ska försöka göra så. Mina öron vill inte låta så. Nu vill jag testa. Visa hur du gjorde. Så här. Bing, det är ju fantastiskt. Är det min talang, Flopp? Ja, du har hittat din talang. Det var väl bra det, Bing.
hittade sin talang. Men jag kunde inte hitta min talang. Jag försökte med massor av saker. Sen gjorde Pandro kullerbytta på mitt öra. Och det gjorde ont. Men det gjorde inget. För då hittade jag min talang. Och den är att få öronen att plippa och ploppa. Så här. Det är ju nog så att alla har någonting speciellt som någon kan göra. Det gäller bara att leta tills man hittar det. Talang. Även Bing hade någonting. Vilken är din talang? Kom nu, Flopp. Jag kommer, Bing. Kajsa. Hej, Bing. Hejsan, Charlie. La, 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 la. Hej, Bing. Hej på dig, Pando. Åh, Sola. Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing. Gick det bra, eller? Ja, då. Det är ingen fara. Bing. Ett kort till Sola. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing ska göra någonting för Sola idag. Nej, men oj! Vi har fått brev! Här. Det här är till dig, Bing. Till mig? Är det från Sola? Vi får öppna oss efter. Det är från Sola! Det är det, min sann. Det står till Bing, kram, Sola. Vilket fint kort! Får jag göra ett till henne? Det är klart. Och du kan ge det till henne när vi går dit och leker sen. Okej. Okay. Då så, vad behöver vi? Några kort. Rosa. Rosa är fint. Några kritor. Oj, lite dekorationer. Och glöm inte limmet som ska sätta ihop allt sammans. Oh. Kritor. Vad ska du rita för någonting? Mig själv. Och Sola. Och så får Sola hålla ett trollspö. Hon tycker om att trolla. Sådär. Vilket jättefint trollspö. Sola kommer att älska det. Och med då? Jo, blänkisar. Sola gillar blänkisar. Hon sätter dem jämnt på sina egna teckningar. Bra idé. Här är limmet. På med blänkisar. Tapp, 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 tapp. Tapp, tapp, tapp. Sådär. Det här kommer hon att gilla. Säkert. Jaha, vi har en teckning och några blänkisar. Någonting mer? Jag vet! Pasta! Sola gillar pasta! Ja, visst. Vet du om hon gillar pastafjärilar eller pastaskruvar bäst? Fjärilar! Sola gillar fjärilar! Tack så mycket! Dopp. Dopp. Mera lim. Ta det lugnt, Bing. Det behövs inte riktigt så mycket lim. Sådär! Akta! Limmet rinner fortfarande. Oj, det blev alldeles kladdigt ju. Du, vi får hålla det plant tills det har torkat lite. Här, försök igen. Men kommer pastan att fastna? Ja, visst. Stopp, stopp. Fastna pasta. Sola kommer att gilla det här. Ska vi ha något mer? Du, tycker Sola om fjädrar? Ja, fjädrar. Finns det någon gul som på en anka? Ja, här är en gul fjäder. Mera lim. Fjädrar till mig. Och så fjädrar till Sola. Fjädrar, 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 fjädrar. Fum. Klart. Åh, det är ett jättefint kort. Är det klart nu? Ja, kan vi ta det till Sola nu? Men har limmet torkat det? Ja, det är torrt så det räcker. Då går vi. Men vänta lite, Flopp.
Vi glömde att sätta på en ädelsten på Solas trollspö. Du har rätt. Det ska vara en ädelsten på trollspöet. Vi letar rätt på en. Åh, den här! Den här kommer hon verkligen att gilla. Limmet fungerar inte. Åh, vi behöver mera lim. Här. Mera lim. Tack så mycket. Limmet kommer inte ut, Flopp. Vill du att jag ska försöka? Nej, det är klart jag kan själv. Oj då. Åh nej. Nu är det lim precis överallt. Kära någon, det är lim överallt. Åh, Flopp. Det är alldeles äckligt. Ja, det är inte så äckligt, Bing. Det är bara limmigt. Ja, om man trycker hårt på limflaskan kan det bli så ibland. Det är inte så farligt. Sola kommer inte att gilla det nu. Kortet kanske bara inte är färdigt, Bing. Finns det något mer som Sola tycker om? Som vi kan lägga på allt limmet? Hon tycker om glitter. Ja, vi tar på lite glitter. Okej. Här finns det glitter. Oj, försiktigt nu. Oj. Oh, vad glittrigt. Är det klart? Klart. Ah. Titta, Flopp. Åh, det är jättefint. Sola kommer att älska det. Det är väl bra det, Bing. Vi går och ger det till Sola nu. Absolut. Så jag gjorde ett till henne. Jag satte på pasta och blänkisar och ädelstenar och fjädrar på det. Och Sola gillade allt det där. Och sen gjorde limmet. Och kortet blev kladdigt och jag blev ledsen. Så jag täckte limmet med glitter. Och då blev det ännu finare. Om du tycker att din teckning är kladdig så är den kanske bara inte färdig än. Att göra ett kort, det är någonting för Bing. Och jag älskar det! Kom nu, Flopp! Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing! Hejsan, Charlie! La, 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 la. Hej, Bing! Hej på dig, Pando! Hallå, Bing! Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing! Gick det bra, eller? Ja, då. Det är ingen fara. Bing! Klä ut sig. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing ska faktiskt bli kung idag. Tacka, tacka, da, da. Tacka, tacka, da, da. Da, da, da. Da, da, da. Sparka höger, Bing. Så här. Tacka, tacka, da, da. Tacka, tacka, da, da. Da, da, da. Du. Da, da, da. Åh! Vad är det i lådan? Mina klä ut sig saker. Jag älskar att klä ut mig. Jag också. Aj, Bing. Aj. Gick det bra? Ja. Alltså, det finns två av er, men bara en låda. Så hur gör vi nu? Vi turas om. Jaha. Jag är först. Okej, då är det jag efter dig. Jag är en drottning. Drottning Kajsa Kanina. Och du kan vara kung Bing. Okej, min tur. En rustning. Sådär. Jag kan vara den kungliga påklädaren. Min tur. Det här är Kajsa Kaninas juveler. Titta vad de glittrar. Glittrande juveler. Ja. Perfekt till en drottning. Fortsätt, kung Bing. Aha! Mitt superhjälte. Så där, ja. Superhjältebälte. Ja. Det är ju inte så kungaktigt. Ja.
kommer jag ihåg. Jag hade mina regnbågskluster i den. Jag är superkung Bing! Jag är superkung Bing! Bing. Ah, kan du sätta den här på mig? En svans. Det är verkligen inte kungaktigt. Superlejonet Kung Bing! Kung över alla djur i djungeln! Bing! Superlejonet Kung Bing! Okej, nu är det jag igen. Nej. Swoosh! En trollstav. Det är inte så kungaktigt. Superlejonet Kung Bing är en trollkarl! Du kan inte vara både trollkarl och superlejonkung. Oh. Vet du vad? Förresten, du är inte ens ordentlig kung. Titta! Hur kan du vara kung när du inte har någon krona? Jag har visst en krona! Var är den? Titta! Supertrollkarlslejonet Kung Bing! Nej, jag är också kunglig. Jag ska ha den här. Kajsa, det är inte din krona. Jo, den här kronan är Kajsa kaninas. Att ta en kungs krona är inte så drottningaktigt, Kajsa. Nej! Jag hade kronan först, Kajsa. Att ta tillbaka kronan är inte så kungaktigt, Bing. Ni är två, men det finns bara en krona. Så vad ska vi göra då? Kille, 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 kille. Kajsa! Ge mig den! Sluta nu, Kajsa! Bing, det är orättvist! Akta nu! Sluta, ge tillbaka den! Bing! Åh, nej! Men kära min någon... Min krona! Jag hade sönder den! Det här var tråkigt. Det var så fina juveler på den. Jag visste inte att kronor kunde gå sönder. Till och med kronor går sönder om man bråkar om dem. Kan du laga den, Flopp? Jag tror inte den går att laga. Nu har vi ingen krona alls. Vad ska vi göra nu? Ja. Ni är ju två. Det finns många juveler. Få se vad vi kan hitta på. Kan jag få låna din trollstav, Kung Bing? Ja. Klistra här, tack, Kung Bing. Så ja. Bra. Vad ska det bli för något? Juveler här, här och här. Om jag får be er höghet. Och så Kung Bing. Det är inte någon krona. Det stämmer. Inte än. Kan ni hålla den? Okej. Japp, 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 japp. Tillåt mig. Oj! Här. Jag fick en krona! Jag är med! Jag är drottning Kajsa Kanina igen! Den kungliga påklädaren kallar på ers höghet. Ner på knä, tack. Jag kröner dig härmed till drottning Kajsa Kanina! Tack, tack, kungliga påklädare. Ta mig nu! Okej, gärna det. Ner på knä. Och jag kröner dig här med till supertrollkarslejonet Kung Bing. Tack, kungliga påklädare Flopp. Jag är supertrollkarslejonet Kung Bing av hela världen. Hej! Hej! Jag och Kajsa och Flopp skulle klä ut oss. Och jag var Kung Bing. Så jag behövde kronan. Men det fanns bara en. Och drottning Kajsa Kanina vill också ha den. Så vi började... Och vi hade sönder kronan. Och juvelerna trillade överallt. Och det var inte kul. Och vi blev ledsna båda två. Men vi delade på juvelerna. Och Flopp gjorde två kronor. Så vi fick varsin. Att klä ut sig, det är någonting för Bing. Och jag är supertrollkarslejonet Kung Bing. Kom nu, Flopp. Jag kommer, Bing. Kajsa. Hej, Bing. Hejsan, Charlie. La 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 la. Hej, Bing! Hej på dig, Pando! Hallå, Sola! Någon verkar ha bråttom! Yeah. Oj,
Bing! Gick det bra, eller? Ja då. Det är ingen fara. Bing. Ballong. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing och Sola hittar någonting idag. Titta! Vad är det som har fastnat i trädet? Var då? Där borta. Jag vet inte riktigt vad det är. Vi går och tittar. Okej. Vad är det, Flopp? Det är en svävande ballong. Oj, en ankballong. Ballongen kan ha fastnat. Kan du få loss den, Flopp? Japp, här kommer jag. Hur kunde den fastna där uppe? Det var nog någon som inte höll fast i snöret. Och så flög den upp i trädet. Får jag hålla i den? Jag med. Ni kan väl turas om och hålla i den? Jag först! Båda kan ju inte vara först. Vi gör så här. Jag håller snöret bakom ryggen. Och den som gissar vilken hand som håller i den får hålla först. Den där! Ni måste gissa varsin hand. Okej. Den där! Den där! Varsågod, Bing. Ja! Jag ska få ballongankan att flyga hela vägen till dammen. Det är lite långt dit. Du kan väl ta ballongankan till bänken? Ja. Och sen är det Solas tur. Ankan pankan! Kvack, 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 kvack. Håll ordentligt i snöret så inte ballongankan flyger iväg. Bing, du måste flyga till bänken så det blir min tur. Ja! Min tur! När är min tur igen, Flopp? Du kan väl flyga till det där trädet, Sola? Okej. Och sen är det din tur igen, Bing. Kom här, ballongankan. Ankan, pankan, kvack, kvack, kvack. Ankan, pankan, kvack, kvack, kvack. Kom nu, Sola. Skynda dig. Ankan, pankan, kvack, kvack, kvack. Ankan, pankan. Jag gillar inte att vänta. Ja, du skulle slippa vänta ifall ni flög med ballongankan tillsammans. Men titta, det finns bara ett snöre. Vi kan väl göra ett till. Där ja. Här. Nu kan ni hålla i varsitt snöre. Tack snälla. Håll i nu. Ja! Nej! Det blir iväg! Ja! Tack, Flopp. Här. Om ni inte vill att ballongankan ska flyga iväg måste ni hålla i hårt. Och hålla ihop. Så, vi försöker igen. Vi ankar båda två. Var ska vi flyga nu? Vad sägs om att ankorna får flyga till lyktstolpen? Ja! Ankan, pankan! Kvack, kvack, kvack! Bing! Inte så fort! Vi måste hålla ihop. Och nu då? Okej, nu får ankorna flyga till den blå busken. Det är en rhododendron. Det har du rätt i. Håll fast ordentligt. Och så håller vi ihop. Ankan, pankan, kvack, kvack, kvack. Ankan, ankan, pankan, kvack, kvack, kvack. Var ska vi nu? Okej, nu får ankorna flyga till statyn. Ja! Ankan, pankan, kvack, kvack. Hallå, små ankor! Håll fast ordentligt. Håll ihop. Var ska vi nu? Nu får ankorna flyga till dammen. Nu flyger vi! Ankan, pankan, kvack, kvack, kvack! Ankan, pankan, kvack, kvack, kvack! Kära någon. Titta! Den flyger iväg! Hämta den, Flopp! Det är för högt upp. Jag kan inte hämta den. Kommer ballongen?
Jag tror inte det. Den har flugit för högt upp. Åh, nej. Vi höll inte fast den. Och vi höll ju inte ihop, eller hur? Precis. Nej. Jag tyckte om att leka ankor. Jag med. Nåja. Ni kan fortfarande leka ankor. Men vi har inte kvar ballongankan att flyga med ju. Jag vet det. Jag flyger inte lika bra som ballongankan. Men vi kan ändå hålla fast. Här. Och hålla ihop. Du får vara ankan i mitten. Quack! Quack, quack, quack. Och nu då? Nu får ankorna flyga bort till scenen. Ja! Ja! Ankan, quack, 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 quack. Ankan, quack, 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 quack. Ankan, quack, quack. Hej! Jag och Sola hittade en ballong. Och den hade fastnat i ett träd. Det var jobbigt att vänta på sin tur. Så vi lekte med den tillsammans istället. Men sen glömde vi att hålla ihop och hålla fast. Så ballongankan flög iväg. Och då kunde ingen leka med ballongankan. Men då fick Flopp vara ankan. Och så kunde vi fortsätta leka. När det är jobbigt att vänta på din tur kan du hitta på en ny lek istället. Att hålla ihop, det är någonting för Bing. Ankan, pankan, kvack, kvack, kvack. Kom nu, Flopp. Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing! Hejsan, Charlie! La, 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 la. Hej, Bing! Hej på dig, Pando! Hallå, Sola! Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing! Gick det bra, eller? Ja, då. Det är ingen fara. Bing! Picknick! Precis runt hörnet bor Bing och jag. Vi förbereder en picknick idag. Så ja, en morotsmacka till Bing. Flopp, är det dags för lunch? Jag gör precis en morotsmacka till dig. Mums, morotsmacka. Det är härligt väder idag. Vi kan ta med våra mackor till parken och ha picknick om du vill. Ja, vi har picknick! Hopp. Vi lägger mackorna i våra picknicklådor. Ja! Får jag ta min skuttesvårslåda? Ja, visst. Då så. Jag lägger din morotsmacka i den här. Ja. Och jag lägger min tomatmacka i den här. Sådär ja. Nu behöver vi något för att bära det här till parken. Jag vet, rulle! Ja, visst. Vi hämtar rulle. Nej, men hej, rulle. Och här har vi picknickfilten. Kan jag få lägga den i rulle? Gärna. Varsågod, Bing. Tack snälla. Du får ligga i rullefilten. Då så. Är du klar? Nu går vi. Japp. Vänta ett tag. Bing, det känns som om vi har glömt någonting. Mackorna! Ja visst, ja. Mackorna. De får vi ta och hämta. De ligger fortfarande kvar. Precis. Ni får ligga i rulle, mackorna. Mums, mums, mums. Okej, nu har vi en picknickfilt. Ja. Och våra smarriga mackor. Ja, kom så går vi. Vänta ett tag. Bing, jag tror vi har glömt någonting mer. Något att dricka. Det är det vi har glömt. Något att dricka. Hur kunde vi glömma det? Kan jag få morotsjuice? Ja, här har vi morotsjuice till dig. Och lite mjölk till mig. Får jag lägga dem i rulle? Det är klart. Nu får ni lägga er i rulle. Mums, mums, mums. Okej, så nu har vi en picknickfilt. Ja. Mackor. Ja. Och dricka. Ja, nu går vi.
tag, Flopp. Vadå? Har vi glömt någonting? Några kex. Vi har glömt kex. Okej, Bing. Vilka kex ska vi packa ner? Havrekex eller morotskex? Båda! Ni får ligga i rullekexen. Mums, mums, mums. Precis. Så, nu har vi en picknickfilm. Ja. Mackor. Ja. Dricka. Ja. Jo, och så kex. Och så kex. Ja, då kan vi gå. Vänta ett tag, Flopp. Vi har ju glömt kallingar. Ja visst, man vet aldrig när man kan behöva rena kallingar. Ni får ligga i rullekallingar. Mums, mums, mums. Okej, nu har vi en picknickfilt. Ja. Mackor. Ja. Dricka. Ja. Kex. Ja. Kallingar. Ja. Men då så, det är allt vi behöver. Är du klar? Ja. Okej, nu går vi på picknick! Oj. Nej! Det regnar! Ja, det gör det. Vad ska vi göra nu då? Vi tar med ett paraply. Även om paraplyet är stort, blir det en bra picknick i blötan, tror du? Vi kan gömma oss under ett träd. Bing. Det är tyvärr för regnigt och blött för en picknick. Flopp. Vi som har förberett allting. Jag vet, Bing. Vi kan väl ha picknick en annan gång när det inte regnar. Men jag vill ha picknick nu. Jag vet. Kom här. Vi plockar upp grejerna ur rulle. Okej. Filten. Japp. Mackorna. Japp. Drickorna. Japp. Kexen. Japp. Och kallingar. Japp. Precis. Titta, Flopp. Det blev en picknick. Här är vårt kök. Precis. Kom och sätt dig. Vi kan ha picknick här i köket nu. Absolut. Här får du. Den här mackan smakar toppen. Det var väl bra det, Bing. Hej, Flopp gjorde en morotsmacka till mig. Och vi tog fram rulle för att gå ut på picknick. Och lägga en filt och mackor och dricka och kex och kallingar. Och vi sa, nu går vi på picknick! Men sen var det regnigt och blött. Och jag blev ledsen. Så vi tog upp allting och rulle. Och istället hade vi picknick inomhus. För allt man behöver till en picknick är ett fint ställe där man kan äta på en filt. Att ha picknick, det är någonting för Bing. Till och med i vårt kök! Kom nu, Flopp! Jag kommer, Bing! Kajsa! Hej, Bing! Hejsan, Charlie! La, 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 la. Hej, Bing! Hej på dig, Pando! Hallå, Solen! Någon verkar ha bråttom! Yeah. Oj, Bing! Gick det bra, eller? Ja, då. Det är ingen fara. Bing! Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing ska gå ut i parken idag. Skuttesvars! Här, akta så han inte smiter. Tack, Flopp. Du, Skutte vill titta på änderna. Okej, då går vi. Titta, där är änderna, Skutte. Kvack, kvack. Flopp, den där anden kvackade åt Skutte. De kanske säger hej till oss. Kvack, kvack. Skutte säger hej tillbaka.
Ja. Hej då, Ender. Var ska vi gå nu? Skutte vill gå till... Oj, till karusellen. Bra idé. Kom då. Sors! Oj då, trampa inte i hundbajset, Bing. Blä. Trampa inte i hundbajset, Flopp. Nej då, det ska jag inte. Hopp. Kolla, här är karusellen. Kan du snurra oss, Flopp? Ja visst, håller du i det ordentligt? Japp. Whee! Fortare, Flopp. Tjo! Skutt, jag vill kliva av nu. Okej. Okay. Sådär, ja. Skutter alldeles snurrig. Jag förstår kom det. Kom här, Skutter. Oj! Jag kan se Ammas hus härifrån. Hon sitter i trädgården. Mm. Amma! Hallå! Kan du fånga Skutter, är du snäll? Självklart. Okej. Okay. Oh! Så ja. Nu är det din tur. Okej. Okay. Varsågod. Skutter. Amma vinkade inte. Nå ja, hon kanske inte hörde dig. Åh, Skutter säger att... Åh, han vill att vi ska gå och säga hej till Amma. Ja, men då går vi dit. Skutter, svårs! Glöm inte... Hundbajset. Flopp, nu klev jag ju i hundbajset. Kära nån... Hoppa hit bort, så får vi titta. Hopp, hopp, hopp. Tror att Skutte inte klev i det också. Precis. Fy. Det är alldeles gladdigt. Ta det lugnt, Bing. Det är ingen fara. Vi går till Amma och spolar bort det. Okej. Okay. Hej på dig, Amma. Ah. Amma. Jag har trampat i bajs. Åh, nej men har man sett. Åh fy, Ja, läget är allvarligt. Du kan väl komma bort hit, så tvättar vi bort det där åt dig. Du Bing, hade du verkligen så bråttom så att du inte såg hundbajset? Jag skulle inte såg det från rutschkanan. Och vi kom för att säga hej. Säger du det? Då är det bäst att vi säger hej, eller hur? Hej på dig, Bing. Hej på dig, Amma. Och så får du säga till Skutte. Var är Skutte? Kära någon, jag har honom inte. Inte jag heller. Var är han någonstans? Var är Skutte? Ingen fara, Bing. Skutte väntar någonstans på dig. Vi får bara leta upp honom. Jag vill ha Skutte. Ta det lugnt, Bing. Du måste försöka tänka efter. Vad gjorde du med honom? Okej. Okay. Bra. Men du, kan du komma ihåg när du senast hade Skutte i parken? Jag kan inte. Jag tänkte efter, Amma. Bing, du kan väl ta den här kotten och låtsas att det är Skutte. Varför? Jo, det kan hjälpa dig att minnas exakt vad vi gjorde. Mm. Just det. Okej. Okay. Skutte älskar att komma till parken, eller hur? Ja. Vad gjorde ni först? Vi tittade på änderna och Skutte sa kvack, kvack. Vad bra du är på att komma ihåg. Och vart gick ni sen då? Skutte vill åka lite i karusellen. Just det, och jag sköt på. Och vi snurrade runt och runt. Och Skutte blev helt... Du gör ju mig snurrig. Och sen gick jag till dig, Amma. Och Skutte ville komma och säga hej. Och jag trampade i bajset och det var väldigt kladdigt. Och sen hoppade vi till bänken. Precis. Flopp, jag satte Skutte på bänken. Ja, just det. Då sitter han ju där och väntar på dig. Gå dit med detsamma. Kom nu, Flopp. Ja, jag kommer, Bing. Lycka till. Åh, Skutte. Han är inte här, Flopp. Var kan han vara? Jag satte honom här. Och vad gjorde vi efter det? Vi gick bort till Amma. Och vad hände med kotten nu då? Den rullade ner här. Jaså? Oj, här ligger Skutte! Skutte! Det var väl skönt. Hej, Skutte!
Jag tappade bort dig. Och nu har jag hittat dig. Skutte är glad att vi hittade honom. Det var väl bra det, Bing. Kom så berättar vi för mamma. Det gör vi. Hej! Jag och Skutte lekte i parken. Och plötsligt så var Skutte borta. Jag älskar Skutte. Och jag trodde han skulle vara borta för alltid. Sen så sa mamma, ingen fara. Så jag tänkte efter. Och jag kommer ihåg alla ställen som vi gick till. Och det var så jag hittade Skutte igen. Att hitta Skutte, det är någonting för Bing. Och försvinn inte igen. När säger han. Kom nu, Flopp. Jag kommer, Bing. Kajsa. Hej, Bing. Hejsan, Charlie. La, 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 la. Hej, Bing. Hej på dig, Pando. Åh, Sola. Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing. Gick det bra, eller? Ja då. Det är ingen fara. Bing. Ett bra hej då. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing leker med Sola idag. Jaha, nu kommer Amma för att hämta dig, Sola. Jag vill inte att du ska gå hem. Jag vill inte heller gå hem. Vi gömmer oss. Ja! Hej, Amma. Hej, hej. Är Sola klar att följa med hem? Ja. Oh. Vart har de där busfröna tagit vägen? Nej, men de var här nyss. Solas glitterskor. De måste vara här någonstans. Här är ni. Titta under skåpet. Men vad synd att de inte är här. Jag som lagat Solas älsklingsrätt superduper smarrig spaghetti. Men jag får väl äta den alldeles själv. Jag älskar superduper smarrig spaghetti. Nej, men Sola. Sola, kom här. Din lilla rackare. Så ja. Alla som haft kul idag räcker upp en hand. Nu håller vi kvar händerna i luften och vinkar hej då. Hej då. Hej då. Jag vill inte säga hej då. Nej, det vill inte jag heller. Okej, vad sägs om en liten stund till? Ja! Medan vi hjälps åt att städa rummet. Ja, okej. Jag räknar baklänges medan vi städar tillsammans. Och när jag kommer till noll, då är det dags för Sola att gå hem. Är ni med? 10 tulipaner. 9 tulipaner. Här. Okej. 8 tulipaner. 7 tulipaner. Så där ja. Ah, mina skor. Men var är den andra? 6 tulipaner. Här är den. 5 tulipaner. Jag kan inte gå hem utan mina glitterskor. Nu är det 4 tulipaner. Du, vi gömmer dem. Ja. Och sen behöver vi inte säga hej då. Bra, vi slipper säga hej då. Ja, skynda dig. 3 tulipaner, jag räknar fortfarande. 2 tulipaner. 1 tulipan. Nu är det 0. Var har ni gömt undan Solas skor? Kan de vara i skåpet? Om jag var en av Solas skor, skulle jag då ligga i tvättkorgen? Sola? Aha! Och var kan den andra vara? Bing. Du har väl inte gömt Solas glittersko i toaletten, hoppas jag.
Se så, upp med dig. Oj, oj, oj. Bing. Hörru, Bing. Du vet vad som gäller. Ner i toan ska bajs, papper eller kiss. Allting annat är en miss. Fy, blä. Nu måste vi tvätta den här stackars skon. Men jag vill inte att Sola skulle gå hem. Det var därför jag gömde skon där. Nu är den alldeles blöt ju. Kom nu, Sola. Vi får hitta något annat du kan ha på dig. Bing blötte ner min sko. Den torkar så småningom. Men hur blötte du ner Solas sko? Jag gömde den i toaletten. Det var inte meningen att den skulle bli blöt. Gömde du den i toaletten? Jag vill inte säga hejdå. Men nu är det inget bra hejdå. Nu är det nej då. Åh, ett nej då. Bing, tror du du kan få det till ett bra hejdå igen? Ja. Förlåt att jag blötte ner en sko, Sola. Du kan ta min gula stövel istället. Stövlar blir inte våta. Det var ju snällt av dig, Bing. Sola, vill du prova den? Okej. Okay. Jag vill gå hem så här. Det är roligt. Du kan få tillbaka din sko när den torkat, Sola. Och du kan få tillbaka din stövel när du kommer hem till mig. Får jag komma och leka imorgon? Ja visst, det är klart du får komma och leka imorgon. Ja! Okej, hej då, Bing. Hej då, Flo. Hej då, Amma. Hej då, Sola. Hej då, Sola. Hej då, Bing. Hej då. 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 Och vi vill inte säga då. Så vi gömde hennes glitterskor. Och jag gömde den i toaletten. Och den blev alldeles våt och blä. Och Sola sa att det inte var ett bra hejdå, utan ett nej då. Så att jag gav min gula stövel till Sola. Och sen sa vi hejdå. Hejdå! Hejdå! Nej, toan ska bajs och kiss och papper. Allting annat är en miss. Ett bra hej då. Det är någonting för Bing. Hej då! Kom nu, Flopp. Jag kommer, Bing. Kajsa! Hej, Bing. Hejsan, Charlie. La, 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 la. Hej, Bing. Hej på dig, Pando. Hallå, Sola! Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing! Gick det bra, eller? Ja då. Det är ingen fara. Bing. Tåg. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing leker ute med sitt tåg idag. Titta vem som kommer för att leka, Pando. Hej på dig. Hej, Bing. Pando, kolla. Oj, vilket häftigt tåg. Det låter så här. Tuffetuff. Får jag leka med din tåg? Okej. Titta, så här får man den att låta. Det var verkligen ett fint tåg. Vad kan du göra mer? Det kan jag precis allt! Allt, sa du? Japp, precis allt som bra tåg kan göra. Kom igen, Bing. Få se vad den kan göra i klätterställningen. Ja! Oj! Det är ingen fara. Det gick inte sönder. Oj, vilken tur. Kom nu, Bing. In i tippande tunneln. Håll i ordentligt. Akta så du inte har sönder ditt tåg. Ska du ta upp tåget i klätterställningen? Japp, det går inte sönder. Jag ska vara rädd om det. Okej. Okay. Kom igen nu.
Kör genom tunneln! Doro! Du kanske ska tippa lite mindre. Ja. Klarar ditt tåg åka genom tunneln? Ja, mitt tåg kan åka genom tunnlar. Skicka in det då, så får vi se hur det går. Hoho! Ja, jag tog det, Bing. Hoho! Det gick bra, Flopp. Precis. Tåget kommer tillbaka. Tup, tup. Ja! Pando, vi fortsätter till den vingliga bron. Tjo! Vingliga bron. Där kommer jag. Tup, tup. Tåget, kör över bron. Jag är med. Åh, den är rätt vinglig, Bing. Akta så ditt tåg inte åker av. Vad tror du, Bing? Mitt tåg kan köra över broar. Okej, okay. Gör ett försök. Kom igen nu. Skicka över det. Tuff, tuff. Det är jättevingligt. Det gick bra. Bra gjort, tåget. Kom igen nu, Bing. Vi kör ner för rutschkanan. Det kan gå sönder. Tåg åker i backar. Ja. Vänta. Ska jag ta emot dig åt er? Ja, visst. Mitt tåg kan åka i backar. Gör ett försök så får vi se hur det kanar. Okej. Okay. Är du med, Flopp? Japp. Yep. Då så. Vi kör, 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 kör! Ja! Yeah! Tåget är framme, Bing. Det gick bra! Japp! Oj, tack, Flopp. Kom, vi gör en gång till! Här, okej. Kolla, Pando. Mitt tåg kan göra så här. Oh, Bing. Nej, så hej! Mitt tåg. Kära någon. Så det blev. Det är alldeles trasigt nu. Ja, det är det tyvärr. Det var tråkigt. Det var ett fint tåg. Ja. Man ska nog inte låta tåg flyga. Kan vi laga det, Flopp? Vi kan ju försöka. Jag kan laga det. Vänta. Nej, det går inte. Det är sönder. Nu sitter det fast. Och skorstenen går inte att få dit. Vänta, man kan göra så här. Här. Var ska vi sätta hjulen då? Det behövs inga hjul längre. Men vad är det? Det är inget tåg längre. Nej. Jag undrar vad det är. Jo. Oj. Kolla. Det är en raket. Precis. Jag ser man på. Nu är det en raket. Det var väl bra, Bing? Ja. 5, 4, 3, 2, 1 iväg! Hej! Jag och Pando lekte med mitt tåg. Och det körde tuff genom tunneln. Över den vingliga bron. Och i tippande tunneln. Och ner för rutschkanan. Och sen försökte jag känna för taket. Och det lät crash! Och tåget gick sönder. Och jag blev ledsen. Och vi kunde inte laga det. Så jag gjorde en raket istället. Om en leksak går i kras i en massa små bitar, så kanske det kan bli något annat istället. Att leka med tåg, det är någonting för Bing. Och nu är det en raket! Kom nu, Flopp! Jag kommer, Bing.
Kajsa! Hej Bing! Hejsan Charlie! La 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 la! Hej Bing! Hej på dig Pando! Åh, Sola! Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing! Gick det bra, eller? Ja då. Det är ingen fara. Bing. Baka. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Vi ska baka kakor idag. Ja, nu är kakdegen färdigknådad. Nu ska vi göra den platt med brödkaven. Jag kan göra det. Varsågod. Flopp, kommer våra pepparkakskaniner se ut som de på bilden? Ja, de blir lite olika varje gång. Men de blir ungefär så här. Kan du trycka lite där i mitten? Bra. Nu ska vi skära ut kaninformar ur degen. Grädda dem i ugnen. Och sen kan vi dekorera dem. Och sen äta upp dem. Nam, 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 nam. Här får du. Tack så mycket. Den här är till Kajsa. Den här är till mig. Och den här är till Charlie. Gissa vem den här är till då? Oj, det är ingen pepparkakskanin, eller hur? Nej, det blev ett pepparkaksflopp istället. Den här är till dig. Åh, tack ska du ha. Då så, nu ska vi grädda de här pepparkakskaninerna i den brännheta ugnen. Gå undan lite. Gräddas nu, kaniner. Mums, mums. Jag ställer kycklingklockan, Flopp. Ja, visst. Du vrider på den här så här. Kycklingen räknar minuterna. Och sen... Oj! Ringer den. Och talar om när pepparkakorna är gräddade och klara. Är de klara nu? Nej, inte än. Du får vrida klockan så här långt. Glöm inte att ringa och tala om när de är klara, kycklingklockan. Är de klara snart? Nej, inte än. Kycklingklockan har inte ringt. Tack och kycklingklockan glömmer att ringa. Ja, då gräddas pepparkakorna för länge och blir brända. Upp, men den glömmer inte. Det är Kajsa och Charlie! Ja! Hej Flopp, hej Bing. Hej Kajsa, vi har pepparkakskaniner. Jag älskar pepparkakskaniner. Men Flopp, det luktar illa om Charlie. Oj. Han har nog bajsat jättemycket. Ja, då så Charlie, nu ska vi ta och byta din blöja. Det går bra Flopp, vi har med oss skötmadrass och blöjor och allting. Så bra. Snart är ren och fin Charlie. Skötmattan har morötter på ena sidan och rädisor på andra sidan. Ja, jag tycker det känns som en morotsdag idag. Okej, blöjorna ska vara här och våtservetten ska vara här. Skötmadrassen ska ligga i mitten. Och nu ska du bli ren och fin igen, Charlie. Vi ska sätta på den nya blöjan. Här är våtservetterna. Tack ska du ha. Då så, Charlie. Nu ordnar vi till det här. Usch, han är alldeles bajs och kladdig. Ja, det är klart. Han är bara en bebis. Bebisar gör så. Du har också gjort så, Bing. Och jag med. Det har jag inte. Sådär, Charlie. Nu är du ren och torr. Flopp, vad är det som luktar bränt? Kära någon! Hjälp, våra pepparkakskaniner! Stanna där! Vad hände? Våra pepparkakor gräddades för länge. Vi hörde inte när kycklingen sa att de var färdiga. Kycklingen! Du sa inte till när du var färdig. Det var inte snällt av dig. Kycklingen kanske visst sa till när det var färdigt. Men vi lyssnade inte. Hur gick det med kakorna då? Jag tror inte det gick så bra tyvärr. De ser inte ut som pepparkakskaninerna på bilden. Fy! De är vidbrända. De kan vi inte äta. Kan vi äta dem, Flopp? Tyvärr inte. De kommer inte att smaka gott. Och vi skulle ju dekorera dem, som på bilden.
Har de svalnat nu? Ja. Ja, jag vill ändå dekorera min. Sådär. Jag tror min kanin blir gladare om jag inte äter henne. Hej, hej. Jag är din kaninkompis. Trevligt att träffas. Hon ser faktiskt glad ut, trots att hon är lite bränd. Jag undrar hur de andra kaninerna känner sig. Titta, Flopp. Min pepparkakskanin är glad för att jag inte säger... Rar! Jag ska inte äta upp honom. Ja, han verkar faktiskt glad för det. Är din också glad? Ja, han är glad. Ja! Vi ritar Charlie på hans pepparkakskanin. Ja, det är ju lätt. Väldigt likt Charlie. Var inte rädda, små kaniner. Vi ska inte äta upp er. Ni kan få leka med oss. Hejsan, Charlie kaninkaka. Vill du leka med mig? Hejsan, Bing. Hejsan, Charlie. Hejsan, Flopp. Hejsan, jag heter Charlie. Oj, kan man byta min blöja? Titta, Flopp. Charlie gillar det. Det var väl bra det, Bing. Jag och Flopp gjorde pepparkakskaniner. Vi gjorde en som var Bing, och en som var Kajsa, och en som var Charlie, och en som var Flopp. Men vi hörde inte kycklingklockan säga att de var klara. De blev alldeles brända och äckliga i den varma, varma ugnen. Och vi skulle dekorera dem som på bilden. Om du bränner dina kaninkakor kan du inte äta upp dem. Men de kan bli dina kaninkakekompisar istället. Att baka pepparkakskaniner, det är någonting för Bing. De kan dansa också. Kom nu, Flopp. Jag kommer, Bing. Kajsa. Hej, Bing. Hejsan, Charlie. Hej, Bing. Hej på dig, Pando. Åh, Sola. Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing. Gick det bra, eller? Ja, då. Det är ingen fara. Bing. Kurragömma. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing vill vara den som letar idag. Då så. Är det någon som vill leka? Åh, kan vi leka kurragömma nu, Amma? Ja, kan jag få leta för? Kurragömma! Okej. Kan ni vara tysta nu? Ja, Sola. Tjus. Jag måste gå och kissa. Inga problem. Kom då. Nej. Ingen lek före toatåget. Jag behöver inte gå på toaletten, Amma. Är det säkert? Helt säkert. Okej. Då så, Bing. Kom nu, Pando. Nu går toatåget. Toatåget går så alla kissar får. Tuffe, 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 tuffe. Bing, du behöver inte kissa alltså? Okej då. Jag försökte, men det kom inte något kiss. Men det var bra att du försökte, Pando. Färdigt! Då så, någon som är redo för kurragömma? Ja, Anna! Jag får leta först, snälla! Jag vill också leta! Ja, Kajsa frågade först. Hon letar och får räkna till 10. Och sen kommer jag att hitta det. Och kom ihåg... Den sista som blir hittad får leta nästa omgång. Okej. 1, 2, 3, 4. Jag var först, Pando. 6. Jag också. 7, 8. Oj då. 9. Nu behöver jag faktiskt kissa. Pando. Stoppa leken för toatåget. Behöver du fortfarande inte kissa? Nej, jag leker kurragömma. Och nu ska jag få leta. Titta, Emma. Jag hittade kallingar. Någon har glömt kvar sina kallingar. Var lägger vi kvar glömda saker så att någon kan hitta dem igen? I korgen för upphittat! Ingen fara, bortglömda kallingar. Någon kommer hitta er. Nu är jag färdig, Emma. Får jag leka nu? Okej. Klara?
Färdiga? Gå! Bing, du kan väl gömma dig här i korgen för upphittat. 4, 5, 6. Nej, låt bli. Jag var först, Bando. Men jag var förstare. Vi skulle gömma oss, inte sitta på varann. Kom och göm dig här med mig, Pando. Okej. Bing, behöver du toatåget? Okej, kom då. Nej, jag kan inte. Kajsa kommer se mig, så jag blir hittad. Bing, om du måste kissa kan vi stoppa leken. Är det säkert att du kan vänta? Ja, jag vill ju leta. 8. Som du vill då. 9. 10. Pass på dig, hopp. Här kommer jag. Aha. Sola, där är du. Hallå, nu kommer jag och tar er. Kajsa kommer och tar dig, Bing. Aha. Hörde ni det där? Kom det kanske från soffan? Eller från korgen? Från korgen! Panda, där är du! Nej! Jag sa i korgen! Bara en kvar att hitta. Var kan han vara? Aha! Nu kommer jag att ta dig, Bing. Jag har hittat dig! Jag får leta! Bravo, Bing! Du kunde hålla dig. Nu får vi skynda. Bing, nu letar du! Vi leker igen! Bing behöver ta toatåget först. Oj då. Hoppsan. Mamma, Bing kissade på golvet. Ja, ingen fara, Bing. Det är inget märkvärdigt. Får jag titta? Förlåt, mamma. Jag försökte hålla mig. Ja, du försökte hålla dig men kunde inte. Det gör inget, Bing. Räck upp handen, alla som råkat kissa på sig någon gång. Jag! Inte sen jag blev större. Precis. Och Bing, vad ska du göra nästa gång du behöver kissa mitt under en lek? Vi stoppar leken! För toatåget! Det var väl bra det, Bing. Då så, var ska vi hitta torra kläder till dig? Jag vet! Titta i korgen på upphittan! Bing, titta! Vad bra! Kallingar! Tack, Sola! Kallingar! Utmärkt! Torra kallingar! Ja! Hej, pappa! Kallingar! Jag letar! Precis. Ja! Så jag följer inte med de andra på toatåget. Och Kajsa hittade mig sist. Så jag fick leta. Men sen så kissade jag i byxorna. Och det var ju inte så kul. Men det gjorde inget. För Amma städade upp det. Och Sola hittade torra kallingar. Du måste kissa innan du leker. Eller stoppa leken och göra det. Att hänga med toatåget, det är någonting för Bing. Kom nu, Flopp! Jag kommer, Bing! Kajsa! Hej, Bing! Hejsan, Charlie! La, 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 la. Hej, Bing! Hej på dig, Pando! Hallå, Sola! Någon verkar ha bråttom. Oj, Bing! Gick det bra, eller? Ja då! Ingen fara! Bing! Achoo. Precis runt hörnet bor Bing och jag. Bing har spännande planer idag. Skump. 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 Är det dags att gå hem till Sola nu, Flopp? Ja, kom så går vi. Jag och Sola skulle leka idag. Och mamma sa att hon skulle baka.
En morotsbulle till mig. Inte konstigt att du är så glad. Nej. Tjusan, din näsa låter visst lite snuvig. Kom nu, Flopp. Vi går. Jag älskar Ammas bullar. Och de med morötter i är särskilt mumsiga. Achoo! Tjusan, hur mår du egentligen? Bra. Nu går vi hem till Sola. Okej. Det här ska bli jättekul. Det är vintrigt och kallt där ute. Du behöver ha en jacka. Okej. Sen går vi väl till Sola och leker. Och äter min morotsbulle. Ja visst. Tjusan, vill du ha näsduk? Nej. Jag tror du behöver en näsduk, Bing. Mm. Sådär. Färdigt. Här. Kom nu. Tjusan. Tjusan. Oj, tjusan. Här. Åh, Bing, du är väldigt varm. Jag tror inte du mår så bra. Det gör jag visst det. Men du är alldeles snorig. Jag är inte alls snorig. Jag tycker vi går hem till Solan nu. Först måste vi fånga alla snuvbasillerna. Hatsch! Tjusan! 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 Nu kan vi väl gå hem till Sola? Du kanske ger dina basiller till Sola. Då får hon din förkylning. Vi går dit en annan dag. Nej! Jag vill så gärna träffa Sola. Och äta Ammas morotsbullar ju. Ja, jag är ledsen, Bing. Men vi måste ta hand om dig här hemma idag. Åh. Tjusen. Kom nu. En filt blir fina fisken, förstår du. Tack, Flopp. Varsågod. Hej, Skutte. Jag ska bara ringa till Amma och Sola och säga att vi inte kan komma. Åh. Jag ville verkligen ha den där morotsbullen. Hallå? Hej, Amma. Det är Flopp. Hejsan. Vi kan tyvärr inte komma idag. Bing har blivit förkyld. Nej, det har jag inte. Ja, tjosa. Stackars Bing. Ja, vi ses en annan gång. Det gör vi. Hej, Sveis. Hej då. Amma och Sola säger att de vill träffa dig snart. Men jag vill ju så gärna gå hem till Sola idag. Tjusan! Så där ja. De basillerna fick vi. Du kanske kan fånga några själv. Tjusan! Ja, där fick du en. Du kan väl ta och läsa din skuttesvorsbok. Så går jag och gör varmt citronvatten med honung. Sen kommer du känna dig piggare. Tjusan! Här, honung och citron. Hur smakar det? Vad är det där? Jag hör hela tiden något som låter. Oj! Det är jag! Sola! Det är Sola, Flopp! Ja! Hejsan, Bing! Nej, men hej, Sola! Hej, Sola! Och Amma! Oh. Hallå! Är det en basilkille där inne? Ja, jag är jättebasillig! Vi har med oss någonting som hjälper dig att jaga bort basillerna. Det är till dig, Bing! Match! Tjusan! Oj, vad är det? Något som ska pigga upp dig, Bing. Åh, det är min morotsbulle! Tack snälla Amma! Och tack snälla Sola! Kan ni komma in och leka? Nej, tror inte det. Vi vill inte ha dina snorkörvar. Snorkörvar. Tjusan! Kom och lek med oss en annan dag. Snor i körva, stick med er så Bing snart får leka mer. Tjusan! Då så Sola, nu går vi hem innan basilerna tar oss. Åh, hej då Bing! Hej då Bing! Hej då!
Vi ses när jag har blivit lite bättre. Hej då, Sola. Hej då, mamma. Hej då. Morotsbulle. Sola gav mig min bulle, men jag gav inte henne mina basiller. Det var väl bra det, Bing. Hej, jag vill gå hem till Sola och leka. Men min näsa höll på och det var alldeles grönt och slämmigt. Flopp sa att jag fick stanna hemma för att inte ge mina basiller till Sola. Och jag blev ledsen. Så Flopp gav mig fina fiskenfilten. Sen kom Sola och Amma till mig med min morotsbulle. Och den var jättemumsig. Jag kan leka med Sola när jag är frisk. Att mysa, det är ingenting för Bing. Hatsch!